till nomineringen. Tusen tack för det. Hur känns det? Jo, det känns naturligtvis otroligt roligt. Hedrande och ärefullt. Men samtidigt måste jag också säga rätt, tycker jag. Ja, du är stolt över den filmen. Jag är väldigt stolt över den här filmen, verkligen. En film som har setts av 1,7 miljoner här hemma i Sverige och sålts till 58 länder och nu får också USA premiär. Det har varit en fantastisk resa. Vad är det som är hemligheten med filmen? Det har gått så bra. Jag tror att från det redan boken tror jag också att så är det en historia om en man som ser ut att vara på ett speciellt sätt, men att bakom det här som vi sakta finns det hemligheter som vi sakta han öppnar upp för, och det gör att det blir en historia med en otroligt stor bredd, både med en humor och att det finns en mycket sorglig del i det hela också, vilket gör att man rörs på många olika sätt, tror jag. Hur mycket av dig själv finns i Ove? Inte så mycket. Men naturligtvis har jag sidor i mig själv som är Ove också. Men jag brukar säga ibland så önskar jag att jag kanske vore lite mer Ove. Därför att jag tycker att det finns något sunt med honom också. Där att han säger vad han tycker. Jag kan nog mer besitta den där att man liksom är tyst och sväljer istället. Liksom. Ja. Var det svårt att spela honom? Det är klart att det var svårt, men det var bara en lustfylld utmaning. Alltså, samarbetet med Hannes Holm och med andra skådespelarna här var en fantastisk resa. Så jag är otroligt glad för hela det här gänget som har gjort den här filmen. Att liksom, nu har vi tagit ett trappsteg till här. Jag tycker att det är väldigt på något sätt svensk berättelse, ganska svensk, men samtidigt så är den liksom den appellerar till alla, som till Bahären sa till hennes pappa, säger att att han är Ove. Precis. Han är inte svensk. Nej men precis. Och jag tror att det jag håller det. Det är en historia som är sprungen ur en svensk historia. Jag menar, Ove är ett barn utav folkhemstiden och allt det här. När man liksom, det finns vissa ideal han bär på. Men samtidigt så finns alla de här egenskaperna hos honom som människa, tror jag du hittar över i många, många kulturer. Min dotter träffade senast någon amerikanare som hade läst boken och sa det till mig. Jag är Ove. Så det, liksom, det finns lite överallt, tror jag. Och så pratade jag med Bahar också och hon sa, apropå det här med integration, att ni har faktiskt gjort en film om integration. Det är väl mer att vi snackar inte om att det är en film om integration, precis, utan det är två människor som möts. Och det är det jag menar med att Ove säger vad han tycker. Liksom, han är inte politiskt korrekt, utan han säger liksom, kan du inte läsa svenska skyltar? Liksom så börjar historien, och sen är det två människor som möts, därför att hon är likadan. Hon säger vad hon tycker till honom. Och de möts på ett sätt som är liksom egentligen den bästa formen av integration. Att man möts, även om man kan ha lite olika åsikter. Och kan man inte säga det, att det är integration? Ja, jag tror att man inte behöver prata om att det här är integration. Men det är bättre när man ser det framför sig att det faktiskt är det. Ove tänker inte att han håller på med någon integration, utan han träffar en jobbig trebarnsmamma som häller en massa saffran i maten. Men sen så, i och med att hon också säger att hon träffar en gammal sur gubbe och liksom de krockar och möter varandra, och när han väl smakar saffran i maten så börjar han tycka att det var ganska gott där. Och, ja, men det sker ett möte som inte är styrt någonstans uppifrån. Det är två människor som möts, och det är klart det är den bästa formen av integration. Ja, precis. Och vi människor är väldigt lika ändå. Ja. Vi är mer lika än olika. Ja, men precis. Det gäller bara att upptäcka det och mötas. Och på det sättet har det blivit en film om integration. Är den här den bästa filmen du har sett, du har gjort? Eller, det är svårt att rangordna, men det är i alla fall en av de roller som jag absolut sätter på en topp 5-lista. Ja.
Och vad tror du för chanserna ni har i, där borta, över Atlanten? Jag säger väl så här att nu har vi tagit ett trappsteg. Det är ett stort, stort kliv kvar. Men att vi har att göra med en sur, envis gubbe. Och ett yrväder till granne. Så de ger sig inte så lätt, de här två, tror jag. Ja, det blir explosion. Men det blir en härlig ja. Explosion. Okej, tack så mycket och lycka till. Tack ska du ha. Tack.